Oj, min andra pilbåge, den är i 52. Mm. Den kom så upp så fort. Ja, bra. Nu ska vi se, jag vill hugga lite mer träd. Innan det blir natt. Jag kan ju göra det, tror jag. Och du, vad är du? Jag är för backen. För backen? Vilken denna? Nere mot sjön. Nere mot sjön, okej. Där, jag ser dig. Just det, fan. Jag skulle gå in och låta köket inne i huset där borta. Det måste jag hinna med. Kanske hitta en kastrull. Ja, jag är här borta så länge då. Och se till om det... Se till om jag behöver komma dit. Mm. Jag har inte ett ljus här någonstans. Jo, det var ett ljus. Jo. Du kan bygga upp väggarna om du känner för det. Väggar, okej. Väggar, väggar. Eller tak, eller? Ja, alla väggarna måste vara uppbyggda, så att säga. Jag tar först taket. Mm. På insidan eller utsidan? Insidan, här. Ja. Det är dags att stänga för natten snart. Mm. Nej. Det är fräcka, så vi behöver också lite också. Alltså vart fan är du? Är du nere eller? Jag är på utsidan.
Vart ligger då? Jag uppgraderar spikarna. Jag måste verkligen skaffa någonting och visa mig alltså. Jag behöver verkligen mer trä. Ja, nu är det för sent. Har vi två sådana? Jävlar, vi glömde att göra en låda inne va? Oh, ja. Skit i röven. Det är typ ingenting. Ja då. Kan du göra en? Ja, strax. Men vad trycker man för att göra en då? Tillverka den. Hej eller? Vänta, vi ska göra så här. Det kommer vara bredvid dörren. Där! Jag gör en nu. Jaha, jag har gjort den här nu. Då kan jag ta bort den här då. Vi kan ha två, det gör inget. Okej. Okay. Hade vi inte fackla i lådan där ute? Jo, det hade vi. Vågar du skjuta i så här mörkt? Ja. Jag kan inte. Det fan var lådan är bara. Ser ju inget. Där va. Nu ska vi se. Där då. Ta allting. Jag tog med bra grejer så. Ta med allting. Nej, jag kommer inte ta med allting. Jag tar bara med lite grejer här. De som är bra grejer eller? Vi börjar med lite sådär. Kan jag springa ut igen om det skulle vara så? Nej. Jag ska inte springa. Flöt båda just om inte vägen. Ah, du har ljus. Mycket bättre. Jag sätter den där. Här. Nu ska vi se, jag hade en... Jag ska göra en dörr. Jag gör en dörr. Ja, varför är det stängt här för? Nej, ja, du satt för där. Ja, ja. Satt för vad? Dörr här då. Nu, så. Nej, just det, jag måste. Jag kan ju ta köttet på mig. Det luktar ut. Ja. Ögonblick. Ett ögonblick. Så. Okej, vi ser här. Den. Okej, 70 och den är 80 och den. Bra. Det var det. Jag ska ner och blablabla. Nu kommer jag här. Jag ska göra en gräva lite. Oj då, jag behöver äta någonting. Nu gräver jag. Ser du av det med vatten? Nej, det vet jag inte.
får börja. Inte mycket. Ska vi se. Där då. Sitta en sån där kastrull. Nej, jag ska fixa. Jag måste uppgradera golvet först, va? Jag ser att jag bygger den. Gör du en sån? Krävs lite. Lite krävs det. Det är ett hål här borta. Det var två dörrar. Ja, vi ska bygga. Där har du plockat bort någonting. Där kan vi inte plocka bort någonting. Så ska det vara. Så där ska det vara. Och där ska det inte vara någonting egentligen. Men skitsamma. Jag tog såna där med massor av spetsar, två. Och 10 såna där med en spets. Okej. Klart. Varför hugger du bort den? Jag vill inte ha den här. Sen kan du ju bara ta den, eller? Va? Om man väl uppgraderat den en gång så kan man ta den här. Men det kan man på verklighet. Ja. Det kan man. Just det, jag vill ju ha en övervåning. Jag vill ha en till våning, alltså. Då får vi göra hål någonstans. Här kan vi inte göra hål. Vi får på en vägg då. Till exempel här skulle vi kunna göra hål. Ja. Så vi kan stega upp. Jag tror vi får behöva lägga våra sovsäckar på övervåningen sen. Vad gör du? Huggar? Nej. Okej. Det där. Du menar att vi ska göra en steg här uppe? Ja, ska vi se. Jag hade någon... Jag gör. Jag kan också göra några om jag vill. Nu gjorde jag några. Jag gjorde 10. Okej. Ja. Är det någon som är hungrig? Ja. Japp, jag behöver verkligen äta 10 bara. Jag tror inte det finns någonting färdigt. Va? Ja. Det ska jag fixa. Du överlever. Det är inte dör. Men vad fan, jag kommer inte ner. Jag är jävligt hungrig. Ja. Ska vi se. Jag vill ha... Sen imorgon ska vi gå dit bort och hugga lite sand. 5. Då behöver jag såna. Ska vi se.
8%. Ja. Jag håller på och gör baconägg där. Vad snabbt det går. Ja, jag har bara. Kolla vad jag har. Ja, en sten, yxa. Vad heter det? Hacka. Nej, det här är en hacka. Nej, det är en sten, yxa. Och det här är en hacka. Mm. Och det här är en kniv. Där finns det nu. Jag har två bacon. Jag ser bacon i din hacka. Yes, tre bacon. Det är... Det är bra. Jag tar en till, så. Så får du en. Jag behövde verkligen äta. Nej, jag har käkat konserver. Nej, ja, 90% är bra. Det är bra. Så, nu ska vi se då. Vi har väl en... Nej, nu är jag färdig med min. Nej! Tacksamma. Hur många vatten har vi? Inte många. Fem. Ja, jag vet att jag behöver dricka. Jag får dricka då. Det. Ja, det där var inte så käckt däremot. Nej. Nu satt den mitt framför ingången. Oj. Förlåt. Jag såg mig inte för. Nej, det är inte. Men det gör väl inget, kolla. Man kan ändå gå ut. Ja, eller? Nej, där kan man inte få. Men hur får man bort den då? Ja, du får plocka upp grejerna som är i och så får du göra sönder. Så får du bygga en i. Wow! Nej, va? Ja, så gjorde man. Jag såg alla saker på R. Så jag gör sådär. Oj, snabbare med den. Nej, ta din sten också istället. Nu ska vi se, var jag klar här nere? Det där först... Jag behöver göra en ny. Där! Jag har byggt hela vägen. Ja, okej. Jag har kört. Här kan jag sätta den då, så. Shit, vad mörkt det blir. Nej, kolla. Här kan jag sätta den. Varför kan jag inte bygga här då? Va? Va? Jag sätter den där. Ja, det är alldeles utmärkt. Vad ska du göra? Aha. Många timmar är det kvar. 3 timmar, gissar jag. Ta upp din sovsäck. Och så lägg den här uppe istället. Där uppe, okej. Okay. Ja. Slipper de vara i vägen. Vart är din då? Jag har inte lagt ut min ännu. Nej, jag vill inte göra det heller än. Det bara så, ja. Bara lägga den varför. Okej. Okay. Nej, så. Alltså, vad fan.
Vad fan är det här? Ett dröm. Så. Hugga, så. Det liknar någonting. Jag behöver ljus. Mer facklor. Ja, jag håller på att göra... Vad heter det? Facklor. Talg. Heter det. Man gör ljus av. Så jag tror att imorgon så ska vi... springa upp till det där tornet. Där vi var förra gången. Och byggde vårt läger på. Mm. Ska springa dit, för där har de byggarbetare. De borde ha sådana här bygghjälmar med ljus. Ah, sådana är sketa bra. Mm. Då kan man faktiskt se under och så. Mm. Sketa bra. Det är så att den dör där med. Jag ska kolla på mig. Kolla på mig. Jag är så snygg. Para con la pela pena su. Sådär. Det här blir bra. Jag brinner. Du vet att du kan börja brinna, ja. Exakt. Au. Du måste ha vatten. Drick vatten. Finns det lådan? Annars kommer du dö. Där. Skynda. Det är 100%. Nu lägger jag tillbaka resten. Jag får lära. Nu har jag lärt mig en gång. Vad fan gör du med dörren? Nej, det är din kista för ändå. Nej, där lite. För mig ser den oss. Hur öppnar man den då? Du håller in E. Och så får du hänglås-symbol på. Om du håller in knappen E. Ja. Nu börjar det ljusna. Nu kan vi gå. En timme kvar tills innan det blir dag. Jag behöver ha mer trä alltså. Jag kan hugga något trä på vägen här. Hur ser det ut med... Halten är kvar. Uff, sådär. Jord. Ta tuggummi. Okej. Behöver äta. Finns i min låda. Kokt kött, boiled meat. I den lådan. Ja, den lådan. Nej, jag tar en då. Räcker. Nu luktar jag. Jag har ingen. Skit. Nej. Ja.
102 liv. Mm, det är bra. Mm. Bonden, ja. Jag behöver verkligen trä. För jag har bara 320. Så är det nog då. Nej. Och just det, jag glömde att sätta ut. Jag glömde att sätta ut mitt. Vill du ha en bättre pilbåge? En bättre pilbåge? Mm. Jag har nog redan det. Mm. Oh ja. Fan. Där. Oh, ett rådjur. Och sådär. Nej, för tid. Åh, oh, Niklas. Nej. För tidig utlösning. Inte så. Sådär. Så, mycket bättre. Vart är du? Jag jagar. Är du långt bort och jagar eller inte? Nej, jag har alldeles vid huset. BV. Där. Det är du som springer, ja. Ja. Du är där i min. På ett fågelbo. Vill de ta... på en sten. Ja, vi tar. Vi börjar med de här. Dumpa över grejerna. Vart sprang du? Upp i huset. Ja, du vill inte ha en bättre pilbåge? Nej, jag har redan en. Jag ska ha den här. Där. Jag har... första var i 1 och nu har jag en i 52. Ja, testa den här då. Och vart är i den då? Oj, 100. Det var bra, pappa. Tack. Mycket bättre nu. Är... brann du någonstans? Jag är på utsidan. Använd öronen. Mm. Där. Ska vi springa nu? Mm, jag ska bara ha lite trä först. Jag behöver också trä. Jag vet inte, så det var zombies i kullarna här. Låt mig skjuta en. Jag missar. Alltid något i den. Jag vet inte, kollar du? Kommer den till här borta? Vart? Det här hållet som jag tittar nu. Kommer rakt mot oss här. Här. Vänta, låt mig skjuta. Fuck. Fuck.
Varsågod. Som fan. Och då tror jag att jag inte blir infekterad. Infekterad? Oh, man kan bli smittad när de slår på en. Och så kan man bli zombies eller? Nej, det blir man nog inte. Men du mår dåligt och du... Kan dö. Ja, blir långsam och det... Det är inget bra helt enkelt. Där har du fågelbo. 17 fjädrar och ett ägg. Ja, det är bra. Här framme har vi ett hus som vi ska rota lite. Mm. Vad fan har jag på mig då? Okay. Hej! Sådär. Här har du en kanin du kan hugga ihjäl. Han dog på spikarna här. Jag går in i huset här. Så. Det blir så kul. Jag följer med. Det är. Fast några hjälmar här någonstans då. Det här finns inte. Vi ska gå på det. Vi ska gå till ett annat sätt. Mm. Men. Hur många? Två. Två. Bra. Det är kul här uppe då. I soffan. Slår vi sönder. Oj. Går vi ut igen. Alltså du skrämde livet ur mig när du sprang. Här har du en fete zombie. Du kan skjuta hur många bilar du vill på. Bort. Bort. Jag sitter på bilen. Han ligger på backen just nu. Jag ställer sig snart upp. Då vill jag skjuta. Det är flera borta sedan. Det är flera borta. Jävlar. Jävlar. Men! Ah! Jävlar. Backa. Fuck. Jag blir långsam. Jag tog på en... Du tog på ett lik. Är du smittad? Blöder du? Ja, jag blöder lite. 84. Jaha, ja. Det gäller att sitta för. Japp, där blev jag nästan dödad. Vad fan? Jag har ingen vatten. Shit. Jävla apa, jag måste springa tillbaka. Jag måste springa tillbaka nu. Jag har, wow, då. Jag har noll vatten. Jag luktar, jag. Ja, det är för att det börjar kött. Jaja. Mm. Jaha, just det. Ja. Jävla skit, hur fan kan min sån försvinna så snabbt? Är jag blöt? Mm. Om man är väldigt varm så kan man hoppa ner i vattnet och svalka sig. Mm. Det går snabbare när man hoppar. Nej. Gör det inte? Går det långsammare? Det är lika snabbt. Nu behöver jag ta paus till 40% på att springa. Så, nu ska vi se. Jag kan nog ta och springa av dem här. Nu vet jag vad som händer om jag blir ihjälbiten. Ja. Okej, då kan vi dumpa lite skit här idag. Den på natten brukar ju du ta bort denna. Ja, de två, ja. Mm. Oj, vilken dimma. Nej, det var regn. För att de kan inte hoppa. Tar man bort två rutor så kan de klara dem inte av att hoppa över det. Jag ska gå ner och sätta lite mojängs i mojsgrejer. Du ska springa iväg igen.
Just det. Okej, 106% så. Och så ett rådjur till. Vad är detta? Stå stilla. Ah, du satte den. Bra. Ska du ta den? Finna den? Så kan jag skruva så här en bil så länge. Pilar har du? 29. Okej, okay. Lite snålt kanske. Jag väntar på mig, jag ska börja göra fler då. Pil. Pil och pil. Pipo, ba ba ba. Pipo, pipo, pipo. Jag skjuter en zombie sen. Ja, det är det mesta då. Kom tillbaks här. Nej, tog du vägen din äkel. Ge mig din gamla halvätna macka. Ha. Macka. Nu ska vi se då. Bara ge mig din halvätna macka. Vad är det här? Jaha, vad är det då? Sikta och skjut. Ja, och behöver du, skjut. Behöver du kläder? Det vet jag inte. Jag luktar. Ja, just du har kött på dig. Mm. Ja, det är inte hela världen. Inte hela världen. Nej. Man kommer se oss i vilket fall som. Du, jag lotar i bilen då. Ja, jag har redan tagit det. Tagit allt. Allt har tagit. Jag har solglasögon nu då. Ja, jag träffade honom långt, långt bort där. Amis. Ja, jag träffade honom. Yes. Okej, vi. Ska vi springa dit? Nej, han är stunnad bara. Nu ställer han sig upp igen. Jag träffade honom. Jag träffar honom benet. Jag träffar honom träffar med benet. Träffar honom benet. Det gör ingen skada. Det kommer bara förstöra benen på honom. Jag kommer inte dö av det. Vad skulle jag ha dött? Tål du mycket som helst. Om du inte träffar huvudet så... Nu så. Nu då. Spring och lota. Kan du lota. Springa och lota liket på zombien som du sköt ihjäl. Luta. Jätt. Ja, så ja. Nu så. Hur många pilar har du kvar? 30. Okej. Vill jag behöva de här uppe? Jag vill flera faktiskt. Mm. Ja. Jag missar. Ja, men så skjuter jag ovan. Där. Snyggt. Ja. Så. Jag drar honom. Nej, han är inte död. Fuck you. Men då. Nu då den. Ska vi springa nu då? Japp. Fanns det något? Nej, han tog. Hej. Skit där. Det är snart fighting time här borta. Åh, oh, lagat till. Uff. Jag hörde zombies. Oh, tre ja. Hörde jag. En har en lampa och sånt på. Ja, det är det. Ja,
kan ju få backa. Sidan. Fuck, sidan. Backa så nej, jag orkar inte, jag springer. Men fan! Oj, den här. Skydda mig. Försöker. Jag ska ta hjälmen. Du fick att den var någon. Yes! Nej, fan. Nej, fanns inget. Så, ja. Vi notar i denna då. Inget där heller. Vad finns det nu? Gör du? Tidigt. Och jag luktar. Men det var ju här vi var. Ja, så är det. Tom, tom. Tom, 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 tom. Den är tom. Jag hittade ett par glasögon och jag ska sätta på mig det. Ja. Ett på pillor, sen ett på det. Tunda. Och du då, vart är du? Jag gick in. Vart? Jag vet inte om man kan gå in. Jag låter i denna pilen. Se här då vad vi hittar här. Jag hittar faktiskt en sån hittar. Du fryser. Oj. Jag med. Vet du vad? Jag ska sätta på mig då. Här. Jag har en tröja. Tröja. Den. Den där är ganska bra för mig. Mm, tack. Har jag någonting jag ska sätta på mig? Nej. Jag ska låta dig lite runt här då. Ingenting alltså. Här. Jag lotar runt här. Det finns ett relik där inne. Jag vill ha det då. Jag vill ta reliket. Ett relik här så. Nej, fanns inget. Nej, dålig med det. Ska finnas däremot, ska finnas en kista här inne. Eller en kassaskott här. Jag heter det bli. Var. Jag kan inte ta det för jag har fullt. Jaha. Ett till relik. Nej, det är väl ändå bra. Ja. Ja, du. Alltså, vad är det du slår på? Kassaskåp i väggen, inne. Aha, där inne. Kom ihåg vad jag la där i. Ja, min sak kommer fajta. Det är min. Kör man här då. Min är på 81. Det är bra. Min var på 19. Oh. Sluta slå på den. Nej. Okej,
gud vad grymt. Nej, du får ta det. Jag har fullt. Och du skruvar. Det är vad jag kan hitta här då. Jag kom hit upp, yay! Jag är på dojer till dig. Dojer. Hur mycket är de på? 69. Vad är du? Och i alla fall mina egna på 295. Alltså, okej, okay, då är de bättre. Mm. Jag hittade de förut. Ja, okej. Okay. Men varför hittar du en? Jag får den av mig. Där kommer jag. Här. Hallå. Vänta, jag ska ta ut grejer här. Varsågod. Kött. Det är kött. Mm. Plats har jag. Nästan ingen alls. Nej, inte slå. Vad får man? Kolla. Du har ingen plats men i. Men det är ju. Jo, men det blir inte samma saker. Det är mer saker när man använder rätt färg till. Då var vi klara här. Då springer vi tillbaka då. Så vi kan hitta lite fågelbon och sånt. Djur på vägen. Om det är djur så skjuter jag. Det är kul. En liten zombie där va? Jag bara inte missat. Jag träffar. Ja. Har du något? Ja, jag ska fila. Eller fjädra med det. Vem på zombiesen då? Jag minns inte. Fel, antagligen. Vad är fan lite omkring då? Långt, långt, långt borta. Jag skriver bron. Ja. Zombie. Miss. Kommer jag från andra hållet också? Jag tar denna. Mm. Åtta pengar. Kan men jag kan inte ta dem. Men jag kan. Ja, men du kan. Ej, vänta på mig. Just jag skulle ju hugga sand till glas. Mm. Jag tar och lämnar av allt skräp först. Lord. Det här är inte sand.
Just det, jag ska också. Jag har inget utrymme. Nej, det var just det. Jag ser, var det klockan 11 bara? Jag skulle ju faktiskt hinna springa dit bort. Bort? En bra bit bort. Vänta på mig då. Ska bara lägga bort lite krutstuke. Äter lite. Dricker lite. Så, nu är jag redo. Är inte jag än. Lasså, nu lägger man tillbaka så fort. Håller ni skift, tycker jag. Skift. Japs. Look. Ser du längst ner i vänstra hörnet på tangentbordet står CTRL. CTRL, mm. Ovanför den är skiftknappen. Aha, så. Den. En. Det var inte mycket att ringa idag. Den. Inte den. Så. Ja. Nu är jag klar. Nej. Vänta, jag ska stänga dörren. Det spelar ingen roll. Vad fan, är jag för varm nu då? För varm? Åh, oh, det finns två bo här. Jag vet. Du kan hoppa. Det går mycket snabbare. Upp, ja. Jag är varm så helvete. Ja, jag sa ju det. Man plockar av sig kläder. Ja, vänta då. Här. De kan vi faktiskt ha på oss. Skitsamma. Den som vi tar bort. Men vad fan, pappa? Vad är det? Du väntar på mig. Jag är ju i närheten. Det är så att jag är... Och de av. Sådär. Nu, mycket bättre. Är du redo? Japp. Räcker detta? Det märker du. Hopp, vänta! Den ska vara. Spring! Oj, oj. Som en galning. Jag skulle ha haft öl med mig. Skit också. Strunta i zombisarna. Du måste väga och lota den här lådan. Det brukar vara skitbra grejer i dem. Vart är zombisarna? Jag ser förbi en precis. Åh, fuck. Ah, mamma! Uff. Jag var nära. Var hamnar den då? På berget eller? Japp. Yep. Vänta, den har inte landat den. Jag behöver svalka mig. Ja, jag gick lite i vattnet. Nej. Kom nu. Du springer på det hållet. Ja, jag tror den landar på den här sidan. Roden sådär. Ja, jag måste. Spring du bara. Spring bra. Vi måste ta den. Det brukar vara sketa bra grejer har jag sagt. Nej, jag behöver stanna. Gå lite. Vi tar en paus. Ducka. Eller så springer vi. Det är lika bra. Run. Du är nära den, du är nära. Skit nära. Yes. Ah, så. Vad fanns det? Antibiotika och lite annat som har gjort. Ja, mycket bra. Det är bra. Lite vatten. Åh, titta, breakers. Jaha, där kommer det sånt. Ska jag skjuta? Ja, skjut. Du är som mamma.
Glöm inte att loota. Ni är död nu. Död. Det fanns inget. Nej, så kan det vara. Nu så, ska vi synska plumska över här. Det sitter en kanin under vattnet där borta. Va? Så jävla dåligt. Och jag ser dåligt. Det regnar ju nu, eller? Mm. Ja, det är därför. Jag har noll pilar. Ja, det var inte bra. Kan du göra något rakt åt mig? Ja, det kan jag. Kan jag säga, jag har gjort. Jag springer ut några stycken här. Här, vad är du? Ja. Oh. 57. Bra. Tack. Vi kommer antagligen behöva skjuta jättemycket här borta. Här borta ligger det med ett bibliotek. Vad fan vad många sådana då här då. Vi får rensa lite. Nej! Min... Var ligger min pilbåge? Där. Glöm inte att ladda. Om du har slut så är den säkert ner på noll. Nej, jag måste. Jag måste ta... Ja, du flyttar på dig. Nej, bra. Kan jag ta min... Där ligger den. Vad är den då? Run. Spring. Ja, det är bra. Det är bra. Jävla skit. Kommer... Spring bara ifrån dem. Nej, vi kommer... Vi ska kunna ta det stället som är där borta. Jag behöver hjälp. Det kommer massor emot mig. Ja, skjut dem. Backa och skjut dem. Det där var ganska bra. Mm. Jag sköt 3 zombisar. Ja, det är bra. Vänta, jag gör det. Vad fanns det? Vad fan finns det? Fanns något? Nej, inte på henne. Det var en gammal macka här. Jag gör det. Jag hör någon som skriker någonstans. Det kommer ännu fler där borta. Ja, de skiter. Åh, fick du ha hit. Hej, jag träffar en. Alltså. Jag bara sköt lite och så träffar jag honom. Varför lotar du inte dem? Jaha, sluta. Ja, nu har jag redan tagit den. Mm. Åh, shit. Vi behöver rensa här. Och skjuta. Jag skjuter och du rensar. Ja, men du, så vänder du precis. Fuck. Vänta. Nej, backa. Jag backar. Ja, så jag träffar ju honom. Jag vet, de är tuffa som fan. Där. Nej. Ska vi hitta några fler? Nej. Pengar. Mm. Hur mycket, det får du ta. Jaha. Ja. Hur mycket, så, jag tog det. Hur mycket utrymme har du? Jag har ganska mycket. Mm, bra. När vi kommer in här sen. Mm. Fan. Så är det en massa bokställ. Mm. Med böcker. Bara plocka på det alla böcker. Så får vi se vad vi får ihop för någonting. Mm. Ja. Potatis. Det är som... Yes. Då är den. Bara på sidan. Där då. Abba. Där. Obababa. Du hörs här. Mm, det är nog skit.
Jag glotar då. Oj, så glotar jag här. Det är antiton. Ja, vad är det? Där har du inte lootat. Loota, loota. Det finns inte så mycket här. Nej, okej. Okay. Jag är på taket nu. Men nu är det lite något. Vad fan? Ännu mer folk på sig. Ännu mer. Vad fan dog han inte? Jo, vem är det? Plats har jag. Jag har inte riktigt plats. Bra. Och en bok, ja. Då. Jag behöver juice. Juice? Det är som har öl, va? Nej. Jag hittar massor av papper. Ja, det är bra. Det behöver man om man ska göra hagelskott. Vi har tagit. Se vad är stegen. Där ser jag någonting. Där. Trådjur. Yes. Stanna. In. Jag är inne. Ja, oh, så vänder jag sig. Men, är det frågan om? Nej, hur fan kan jag missa då? Men, vad tar den vägen då? Såja. Yeah. Vad fan? Kolla i lådorna. Mm, jag kollar i allt. Har du lootat alla bokhyllor nu då? Ja. Ja. Där. Nej, det kan du ta. Vad kan jag ta? Det är borta. Det finns här. Låta där. Uh-huh. Där ser du stövlar och så. Mm. Thank you.
färgen. Har du mycket plats kvar? Ska du ta det eller? Jag har en plats kvar. Ja, jag har massor tror jag. Det är nu då. Papper igen! Papper. Nu har jag 102 papper. Vad fan, har ingen plats? Va? Ska du ta denna? Ja. Vi kollar där. Jag kollar om det finns bajs här. Ah, skit. Inget bajs. Skit, inget bajs här. Skit, inget bajs. Alltså en flaska där borta. Det fanns bajs. Yeah. Luta, luta, luta där. Så, tror vi är färdiga. Nej, det är, hur mycket plats har jag? Fan. Jag har 4 platser kvar. Ja, här. Jag tittar nu. Vart? Här, jag tittar nu. Det finns 2 stycken kabinett, de kan du loota. Här. Du ser var det hamnar ett E någonstans. Ja, den kan du ta också. Här fanns en till. Papper och de här två. Om du ställer det här och tittar. Då ser du 2 stycken. Där och där. All domma. Ja. Och här. Jag har ingen plats kvar nu. Så jag har nog jag bara en plats kvar har jag. Ja, då är det dags att skriva på. Ska vi springa nu då? Springer du hem just nu? Nej, jag väntar på det på utsidan. Ja, så nu springer jag. De säger att jag är 1% blöd 2 nu. Ja, det regnar ju så. Måste få igång våra lilla odling hemma också. Mm. Potatis och majs och kaffebönor. Allt. Och, ja, precis. Alltså det är ju sketa långt hem. Det är en bit. En bit? Det är ju jättelångt. Man kan knappt se sängen. Nej. Det går väl lite. Titta, ett rådjur. 2 rådjur. Jag missar. Ja. Så jag kan ta och hacka. Jag har redan kött och sånt på mig. Tog den vägen där. Jag går lite sådär. Mm. Ni ser till här borta. Mm. Men du, dumma dig. Vänta lite, kolla här. Bort. Jaha, här var det zombies istället. Men du, alltså vad händer? Skjuter jag igenom huvudet på dem eller? Ja, nu går vi, tycker jag. Det är fällan. Pengar, eller? Det är fällan där rådjuret, va? Nej. Jag har 22 pilar kvar. Ja, jag har 17. Mm. Kommer det till? Jävlar, så flyttar den alltid precis när jag ska skjuta, så flyttar den på sig den jävla. Jag träffar den.
Och så under vattnet. Vad är den? Där. Du vet att du kan drunkna, va? Den där zombie skiter jag i just nu. Jag har nästan inga pilar kvar. Vart är du? Jag sprang hemåt. Var är du? Jag är... Är du vattnet? På andra sidan. Jaha, det var dumt. Alltså jag vill hitta dig, jag vågar inte vara själv. Nej men jag... Fan. Jag är vid huset nu. Ja. Jag är vid ett ja, hus. Ja, jag kommer kapta, jag var bakom dig. Jag hittar lite fågelbo på vägen. Bon. Vägen. Här är jag. Jag har fortfarande ljus. Mm. Här var fågelbo. Nej, det var tomt, fan. Ja, det är redan lotat igen. Ja. Jag gör det inte. Hej, fågelbord. Här är bara en plats kvar. Ha! Mm. Jag får kniven och macka bara. Den förbannade mackan. Ja, jag sticker hem nu då. Tomt? Nej. Du hem. Jag kommer först. Det får du. Mm, det får jag. Nu ska vi se. Då ska vi ta resterande biten här. Ta och samla lite ved och lite vatten. Bygga lite spika. Fixa då. Jag ska i alla fall göra glas. Eller nej. Nu ska jag något annat. Det är... Valgedom. Jag får inte plats med grejen. Nu börjar den börja lite i lådan. Man har krympt i öppen röra. 2 kilo var det. Så. Om jag kommer svänga det, vad säger jag? Vad är det för dig? Okej, nu ska jag läsa lite här då. Mm. Är det dubbla böcker eller någonting, eller? Nej, det är bara en hel bok här. Ja, alltså inte står 2 av någonting. Någonting. Jag fattar inte. Ja, du får komma hit till mig, jag vet inte. Nej, tar du och läs. Där. Nu ska jag göra... Då slänger vi in där då. Kille för mer, kille för mer. Hade jag något mer? Det tar jag. Ett ögonblink. Jag ska ha frön någonstans. Där. Det ska vara någon mer frön någonstans. Ja, det kanske inte är klart. Det är diverse. Oj. Ja, det blir. Adovera. La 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 la
Vad fan var det? Var det din mage eller? Är du hungrig? Jag är hungrig. Ja. Ja. Det är jag. Nej, jag vet inte vad mamma gör. Det kan ligga där, det kan ligga där. Åh, jag slut. Ja, fast inte exakt. Okej, vart är du? Jag slåss med zombies ut innan. Svårt det. Kanske. Jag har... Vart är de andra? Det var de två. Okej. Okay. Ja. Så du behöver skit vad det. Vi behöver hugga träd. Sten. Nu ska vi se. Jag behöver... Mm. 16 stycken. Hör du någonting? Jag med. Är det en crawler där borta? Crawler, fuck. Det är fucking crawler. Jag kommer upp. Det var att springa ut och skjuta. Det är ju dagtid. Nej. Jag springer ut och skjuta. Vart är den då? Den är död nu. Ja. Jag behöver... rensa för en liten odling här bort igenom. Okej, vad hittar jag glas och hur? Du samlar, gräver sand till strandkanten. Det har jag gjort. Ja, då stoppar du det i... inte i lägerelden utan i själva ugnen där. Jag behöver sand. Och jag vet inte hur jag får det. Det ser ut som jord. Det ser ut som när jag får sand. Eller? Sand är ljus. Ja, det är så. Om du gräver i sandkanten där. Och sandar ner så att säga. Så får du sand. Så här gör man. Men vad behöver jag då? Jag behöver... Okej, det behöver jag. Men har jag inte... Ja. Jag behövde
sten. En, fyra. Till en till, kom igen då. Jag har ingen majs. Fan också. Hinner jag hämta det? Ja, det gör jag nog. Jag springer iväg en liten sväng här. Jag kommer tillbaka. Ja. Jag borde inte räcka. Jag borde räcka. Gör nu då. Glas. Lite glas. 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 Hur ser glas ut? Nu måste vi se ett. Alltså bara två. Är det där? Det är lite sent där. Jag behöver bly. Det har vi massor. Har vi massor med bly eller? Ja, nej, jag har inte lagt någonting i den här. Men jag har. Så, nu har jag 9 bly. Ja, men de måste ligga i kaminen, ugnen. Man måste smälta det först. Måste man smälta blyen? Ja. Hur gör man det då? Man lägger det i ugnen. Jag är inne på ugnen. Mm, då tar du, det ligger metall och det ligger diverse annat där. Vänta lite. Jag vill... Jag har ju bly! Vad fan säger de? Så, jag vill fixa det här. Du får komma och hjälpa mig. Ja, du får lugna ner ett sånt. Jag vill ha igång odling innan det är natt. Innan det blir natt. Jävla skit. Kom och jävla shit, jag behöver dricka. Drink. Det här är inte kokat. Nej. Nu är det väldigt bråttom. Men kan jag inte göra? Behöver jag det? Nu ska vi se. Här. Jag tar allt. Drink. Jag är varm. Ja. Okej, du är inte så långt bort. Nej, jag är inte här. Japp, där är du. Så, nu har vi en fler sån. Ja,
Vilket trä har jag? Inget trä alls. Hinner jag hugga? Oj, klockan. Hinner hugga lite. Du behöver verkligen hugga jag med. Vart är du då? Utsidan. Lyssna. Just nu hör jag där. Så. Där är du. Ja, du fäller inte trädet på mitt håll nu va? Jo. Ja, då kommer jag dö. Jag gör det här då. Det här hållet. Jävla skitskit. Så. Måste göra en ny yxa. Varsågod. Nej, det är inte jag som får det, det är du som får det. Men det är. Nu är 2 minuter kvar tills det är natt. Så nu är det bäst att springa upp. Okej. Sakta. Nej! Lyxa. Fick jag 2 nu? Någon som är hungrig. Hungrig. Nej. Se här. Oj, du har fullt här. Fyshir. Och detta. Oj, jag är galv. Och jag luktar. Ja, när man har mat på sig så luktar man. Se, jag ska vara sju. Jag tar alla. Jag tar alla, det är så gott. Nu så, nu. 79% bra. Vad gjorde du på vattnet? La vi dem i din eller? Eller jag kokade dem. Kokade du dem? Mm. Jaha. Ja, var det bara 8 stycken? Var det inte det? Nej, jag drack bara 2. Jag behövde verkligen dricka. Ja, nu ska jag göra så här. Jag skaffade... Vad tog jag av vattnet? Där. Där. Ska jag på ett annat ska sätt? Ska vi göra ett litet hus här, eller? Där är de inte. Här uppe. Ja. Ska jag göra en våning till? Det där var sketen nära. Måste facklor eller vad skulle jag göra? Då blir det en liten våning eller? Varför har jag typ till, allt kött? Typ till sängarna. Eller? Vi gör större så här. Det är så bra. Det är bara en så här. Nej, vänta lite nu. Är det för att det är... Jaha, okej. Ja, nej! Där. Så. Tyg. Jävlar vad det är tyg.
Det är just det, en hammare. Det fanns två hammare. Ja, det bara tar jag. Ger dem där. Nej. Där. Jag är inte hundra. Jag fick inte. Men. 40 vill jag göra. Jag får göra det. Jag springer ut av kanten. Här ska det vara, tänkte jag. Ah. Jag behöver fler sådana. Jag behöver bygga fler. Jag bygger och bygger. Sätt ut. Varför... Har du byggt en kant på huset, eller? Ja, för att vi ska... Du vet. På alla håll, eller? Ja. Då gör vi så här. Du har, har du tänkt att ha någon utgång någonstans eller? Ja, det var här jag tänkte. Ja. Bara. Mm. Oj. Oh. Ska du ha fönster ute någonstans eller ska du ha helt stängt eller? Det ska vara fönster ute. Ska det vara. Satt du för här nu? Ja, satt det förra överallt. Men vad fan, inte bort. Där så. Nu får jag komma upp här igen. Här ska det vara två rutor. Ja, det är en bygg som du vill bygga. Jag har slut redan. Och jag behöver mer trä för att kunna... Har du några träbitar som är där? Ramar menar du? Ja, det har jag. Jag får några. Ja då, tar jag link. Kommer slänga dem på backen här. Har vi dem här? 31, tack. Ska vi se, jag går för den här vägen då. Vi går på den här vägen då. Långsamt framåt. Det är farligt. Jag ska bort. Jag skulle göra någonting mer. Jag skulle gjort någonting med de här. Det tar. Kan vi göra en till övervåning nu? Ja, vi kan bygga till hus annars. Till hus. Ja, jag gör en... Då blir det en till övervåning. Sen kan vi göra ett till hus. Ja. Typ en snickerboa för mig. Kan vi göra. Det ser jag inte av. Jag vill ha... mat. De säger att jag behöver dricka, men jag har 75%. Nej, det var nog bara för att du har gått ner till 75%. Nu måste jag gå. Sådär. Blir det...
Den tar vi bort. Så nu får vi sätta vapen och det här kanske. Fan, jag har inget... Jag har inget trä kvar. Jag har bara två träbitar. Ja, det är jobbigt. Jag måste ha rejält med trä. Rejält, ja. Nej. Så, nu. Trillar inte ner i hålet än. Vilket hål? Som jag... Det är så... Åh, fuck! Det hålet. Men varför jag drog hål där? Ska sätta lådor där. Så kan vi börja sortera in grejer. Jag också. Du är där inne, eller? Antagligen. Om du kommer in där så är jag antagligen där. Nej. Det är låst på alla. Jaha, det är låst där kanske. Det är jag som har gjort det. Jag vill ha till övervinning. Det här. Sätter jag här då. Jag är bra på att göra slut på allt. Tydligen. Kolla på. Kom och kolla. Det blir kul. Jag håller på att sortera här. Vi ser, mat. Nej, det är inte bra. Det ser ut som att du är zombies. Ja. Vi lägger av nu, pappa. Okej. Hejdå. Hejdå. Thank you.
Jävla skit. Emil.